Mm. Ditt hjärta där. Men jag trodde... Jaha, nu. Man kan inte skjuta någon. Så! Nej. Det var tänkknappen! Gud, Får jag skjuta matta? Åh jävlar, det har hänt någonting! Jag har faktiskt magasinknappen tryckt på. så. Alltså, var du tvungen? Alltså, åh! Mm. Nej! Nej. Det var inte den. Jag får se om det är. Nej. Nej, där var den. Nej, den är redan lagad. Ja, men, jaha, men hur skjuter man då? Jag vill inte att du ska Men hur skjuter man då? Men du kanske vill skjuta den på någon annan. Men jag kan skjuta på dig. Nej. Kan jag skjuta? Men kan jag skjuta då? Nej, det kan inte. Sara, nu får du ta den här. Ja, vänta. Här, varsågod. Okej, nu skjuter jag. Alltså jag är inte så dum i huvudet, så jag har tagit ut den här jäkla magasinet. Titta.